Ja, det går ju bra. Vi ska prata lite allvar också, jag tänkte. Vi ska prata om det där med att känna sig lite utarbetad. Och som en liten, vad ska jag säga, en öppning i den diskussionen, så tänkte jag skulle sjunga lite för er här ifrån bilen. Så jag har kompet på en skiva här och stoppar in det i, jag vill se om vi kan börja här. Varsågoda, som en öppning på ett litet problem som man kan åka ut för. Jag fick dansa en utbrändhetstango på psykakuten. Trodde att det var slutet, men då skrev doktorn ut det starkaste medlet som fanns där på psykakuten. Spänt var det här, sen låg jag där. Och jag stonka och stöna, jag grät och jag böna. Sånt där tar vi bort, mister Solin, sa doktorn. Och jag fes hela dagen, du har problem med magen, sa doktorn och skrev ut Novalucid. Jag fick dansa en utbrändhetstango på psykakuten. Trodde först det var gluten, men sen skrev doktorn ut det starkaste medlet som fanns där på psykakuten. Spänt var det här, sen låg jag där. Jag fick kramper i låret, det värkte i håret, och spriten den fick jag låta bli. Ingen trodde mig hemma, nu var jag i klämma, så jag fick slappna av med onani. Yeah! Jag fick dansa en utbrändhetstango på psykakuten. Trodde först det var gluten, men så skrev doktorn ut det starkaste medlet som fanns där på psykakuten. Spänt var det här, sen låg jag där. Yeah! Jag vet inte om, alltså utbrändhet handlar det om, alltså. Vi ska prata lite grann om det fenomenet i soffan här nu. Nu bollar jag över. Det var väl en liten fin öppning, kan man säga. Lycka till!